Men det är ju skitkul att ha svar på annonsen. Ja. Det här P-Town, det är ju liksom en bebis för mig, Elqvist. Jo, det förstår man. Det, ja. Så att jag tänkte att vi får lite avlastning med dina uppgifter och sådär. Det är ganska enkla uppgifter, så ingenting jag har panik över. Ja, men då så. Ja. Ja. Jag tänkte att vi ska in här, så kör vi igång direkt. Ja, men det ska bli skitkul här. Ja, vad bra. Vad bra. Sådär då. Jag tänkte att du skulle få sätta dig där. Okej. Och så vill jag att du läser igenom alla de här böckerna. Uh-huh. Och så börjar du skriva lite anteckningar och sådär. Jag gärna ganska mycket anteckningar för att jag failade tentan förra veckan. Så jag tänkte att du skulle plugga lite på mig. Så att du kan sätta dig och köra igång. Men när ska vi börja jobba med Pitan då? Drivna praktikanter. Jag gillar det. Jag gillar det. Kul. Men varsågod. Du får gärna stör inte mig så mycket nu, för att nu ska jag håna lite noobs. Fan, så detta suger. Böcker och skit. Jag trodde jag skulle få göra något kul. Det är ju Pitan för fan. Dö! Jävla Johan. Fan, det enda som skulle vara bättre än det här spelet är ändå Die Hard 5 ikväll, alltså. Men sätt dig ner och jobba lite istället. Ja, boss. Åh, fan, inte rättvist alltså att han ska få spela och kul medan jag gör hans jävla jobb. Usch. Johan, händer det något kul i helgen då? Det är en damhockey i helgen när vi möter HV och Linköping, men jag tror inte du kommer ha tid med det. Om det är vad som händer mer i helgen. Vi har alla hjärtans stadtema på både havsbad och järnspisen ikväll. Vad fan då? Fan, nu jävlar. Du, Johan? Ja? Har inte du en dejt ikväll? Shit. Jävla loser. Han har ju inte ens en dejt ikväll. Fan!